Man hade nämligen avat de våldsamma vävlar dypt där nere. Sugvävlar som fristade honom till att komma bevisstheten i försköpet. Till att göra ett eneste salis brann ned i det förfärdliga. En besynderlig uro har kommit över mig. Den följde mig hela vägen och steg där jag gick tillbaka hit. Där jag kom in slog det mig. Det har vett någon här inne. Men vad? Rommet gav mig en følelse av kulde. På bordet låg en fjär. En kråkefjär.